Säg något då som ni kan vara roliga. Valentine. Hur mycket är det? Nej, just det. De 4 strecken i loggan symboliserar någonting. Garanterat, men jag har ingen aning. Du har ingen aning. Vadå i bokmantecknet? Hur måste det? Varav det fjärde är lite annorlunda. Let's go all the way tonight. No. Jäkla mysigt här inne. Vad är brandis? Oj vad det luktar. Den är uppe i taket. Nej, det här var inte så fräscht. Men de ser färdiga ut. De ser goda ut. Delar jag dem lite här. Vad är det som luktar bränt? Pizzorna. Regret, just love. We can. Vad ska vi äta? Gino. Och vad gör Maja? Jag ska frukt med choklad. Efter. Vad sitter du här och njuter av? Jordgubbar. And dance until we die, you and I.